Hej allihopa och välkomna till det första intrycket av Sims 4 djungeläventyr. Först av allt vill jag bara säga tack så jättemycket till EA som har gett mig det här gamepacket i förväg så att jag kan göra en recension eller första intryck på det. Och jag har gått ner på en tomt här för jag tänker att vi ska kolla på alla byggobjekt och möbler, men alltså kolla hur fin världen är härifrån. Jag kan inte röra mig så mycket eftersom att jag är på den här tomten, men alltså, ni kan ju se att det ser ju helt fantastiskt ut och det ska bli så kul att kolla vad de har för möbler. Men vi ska köra igång med alla möbler. Jag ska börja med att rita upp en liten vägg bara så att vi kan placera en massa saker på den. Och där tror jag räcker, vi kan göra hela vägen bara för att. Och vi ska börja med att kolla på tapeter. Och gud vad mycket, jag trodde inte att det skulle vara så här mycket tapeter som har kommit. Först har vi en klinkertapet. Jag tror att det heter klinker. Eller kakel kanske det heter. Och sen har vi den här. Olika färger. Alltså den här passar verkligen bra till djungeltemat. Eller ja, jag tänker mig typ ett litet hus ute i djungeln. Så passar det här verkligen att ha som tapet på toan. Nästa är den här. Det är lite... Gud, vad heter det? Lite kakel längst nere. I samma färger verkar det vara som på det andra. Sen har vi en till mosaikkakel. Ni kan ju se att det finns många fler färger, men jag visar bara upp några stycken. Alltså den här älskade jag. Den var jättefin. Jag tror att jag kommer använda den i en hel del badrum. Den här var också fin. Sen har vi en lite mer helfärgad tapet. Alltså... Gud, det här kommer typ inte räcka till för att visa upp alla tapeter. Och det är också nice, den här kan man använda till väldigt mycket. Sen har vi en till, det verkar vara samma som det här, bara att det är lite lägre. Och den där var också jättefin. Och sen har vi den här tapeten. Alltså jag är så glatt överraskad att vi får så här många tapeter. Och den här var väldigt nice, den kan jag också tänka mig att man kan använda till en hel del olika byggnader. Lite så här sten typ. Även om man inte har en grund så kommer det typ se ut som att man har en grund på sitt hus om man har den här tapeten på. Nästa, den var väldigt lik den här. Jag vet inte riktigt vad det är för skillnad. Ja, de var väldigt lika i alla fall. Det är väl lite skillnad i texturen. Sen har vi en till sån här helfärgad. Det är lite olika färger än de här och lite annorlunda textur. Sen har vi en till sån här sten. Man kan ju se att mönstret är lite olika. Men det är nog bara för att man flyttar på den så det blir lite olika. Men det är lite annorlunda färger och så. Och annorlunda textur på själva väggen. Sen har vi den här som också är en hel färg. Alltså det här är verkligen bra tapeter. Inte bara till djungeltemat men man kommer kunna använda dem. Till massa annat också. En till sån här tapet som är halvfärgad. Ganska lik den där som vi kollar på. Och sen har vi den här. Alltså det här ser verkligen ut som ett så här tempelvägg eller någonting. Åh, jag älskar att de har gjort så här att det är som mossa som växer ut på den. Så häftigt. Jag längtar verkligen till så att jag kan få använda det här. Jag måste verkligen bygga en byggnad till det här packet. Här har vi en till, lite så här tempelväggsten. Den här första tror jag inte att jag kommer använda till annat än just typ tempel eller djungelliknande byggnader. Men den här stenen skulle man faktiskt kunna använda till andra byggnader också. Den här med mossa, jag älskar den, men den kanske bara passar till mer tempel eller djungel. Men typ den här skulle man kunna använda till andra byggnader. Och sen har vi sist men inte minst den här som också ser verkligen så här tempelaktig ut. Men det var alla tapeter och alltså det var så många tapeter. Har vi någonsin fått så här mycket tapeter i något gamepack? Jag vet inte. Men vi ska gå över till golv. Och vi har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6 nya golv. Det är också väldigt mycket. Och jag älskar ju verkligen trägolv så jag är väldigt glad över den här. Jag älskar verkligen hur den ser ut också. Den ser inte så här plastig ut utan det ser verkligen ut som riktigt trä. Den ser lite
ja, lite sliten ut, men jag gillar det verkligen och jag tror att jag kommer använda den här en hel del när jag bygger hus. Väldigt fin. Sen har vi nästa. Det här, ja, det ser verkligen ut som ett tempelgolv. Och det är massa olika mönster på det som ni kan se. Jag tror att man kan placera de här väldigt fint på något visst sätt inne i ett tempel. Då ska vi se. Nästa är den här. Åh, den var jättefin. Den här kan jag tänka mig att använda i, ja, på vilket hus som helst, typ ute i gården. Att man gör som en gång med dem. Sen har vi de här. Det ser ut som ganska gamla stenplattor som börjar sjunka under marken. Det skulle man också kunna använda till vilken byggnad som helst egentligen. Så har vi det här. Ett till så här stengolv som ser lite sprucket ut. Alltså jag gillar att de har gjort i så många olika färger. Jag tror man kan göra jättehäftiga saker med de här golven. Man kan nog göra, ja, kanske typ forma dem runt en pool också så att det ser väldigt så här tropiskt ut. Sen har vi här stengolv som är helt. Okej, den där blåa ser ut att vara lite sprickor i. Ja, den där också. Det såg ut helt ut på längre håll men man ser att det är lite sprickor när man kommer närmare. Väldigt nice. Det här skulle man också kunna använda typ i badrum eller vad som helst. Så det var alla golven vi har fått. Och jag gillar dem verkligen, speciellt det här trägolvet. Tror jag att jag kommer använda mycket. Men de andra, är, alltså det är verkligen perfekt för att bygga någon slags tempel eller djungel tema. Vi har också fått lite nya staket som vi ska kolla på. Först har vi en sån här. Tre olika färger. Sen har vi ett sånt här, lite trästaket. Jag gillar verkligen det här trästaketet. Jag vet några av de som kommer med grundpaketet ser väldigt platta ut på något sätt. Men det här staketet ser inte alls platt ut utan det var väldigt fint. Jag gillar verkligen den här blåa färgen, den kommer passa jättebra. Till att göra typ så här djungel eller lite mer tropiskt. Och sen har de även mer naturliga färger eller vanliga färger. Så ja, jag gillar verkligen det där staketet. Vi ska se. Vi har inte fått någon grind som passar till, men vi har fått en pelare. Antik pelare heter den och ja, den ser verkligen antik ut. Åh, här ser den verkligen så här mossig ut i den här färgen. Och sen i den här vita så ser den väldigt fräsch ut. Så det är kul att, ja, väldigt mycket så olika färger som man kan göra mycket olika saker med. Ja, den finns i några olika färger, men de är ganska så lika varandra som ni kan se. Lite så här stenfärgat. Och sen har vi även den här trappan. Som ser, ja, det här är väl den man använder mer till ett tempel. Och den här mer till någon slags hus eller byggnad. Jag ska sätta ut lite olika färger så att ni kan se. Oj, den där hamnade jättekonstigt. Ja, men där är några färger och det finns många fler. Och sen har vi såklart fått nya trappstaket och det verkar vara, ja, likadant som det här staketet vi fick. Som man kan sätta ut så här. Men det verkar faktiskt vara alla. Nej, vi har fått lite poolgrejer också. Gud, alltså hur ska jag få plats med allting på den här tomten? Okej, vi har ganska mycket plats kvar. Vi har fått en ny poolkant och alltså den här. Alltså så snygg. Den här kommer jag nog använda till vanliga hus också. Just den här kanten som går in mot poolen gör ju att den ser väldigt tempelaktig ut. Men den här utkanten, ska, alltså den behöver inte bara vara till tempel. Så jag gillar den verkligen. Den finns i olika färger som ni kan se. Jag gillar att de har så mycket färgglada färger. Men även, ja, den här bara gråa som är väldigt naturlig ändå. Och sen har vi fått två stycken nya poolfärger. Och alltså, så fin. Hur såg det ut från början? Så här ser det ut från början, väldigt blått. Jag gillar verkligen de här poolfärgerna, så fina. Jag tycker det är så kul att man kan ändra färgen i poolen. Och att man inte bara har en sorts färg. Vi har även nya sådana här blad och jag älskar sådana här poolblad. Jag älskar ju att göra poolar som ser ut som små sjöar eller vattendrag. Och alltså, kolla på den här. Så fin. Jag älskar den här. Gud. Så himla fin. Jag vill bygga en jättestor pool nu fullt med såna här blad.
Men vi ska se, jag ska kolla igenom bara så att jag inte missar någonting. Här har vi också en liten fontän. Jag gillar den, alltså så. Den var jättefin. Massa olika färger här också. Alltså jag älskar den här fontänen, så fin. Jag undrar ifall det kommer komma ut vatten här när man är i spelläget. Jag kan inte gå dit nu för jag har ingen sim som bor här. Men det skulle vara häftigt. Nya buskar. Åh, vilken häftig blomma. Det ser väl verkligen djungelaktigt och tropiskt ut. Jag gillar verkligen de här plantorna. Kanske ingenting man kommer använda jätteofta eftersom att man oftast inte bygger typ tropiska eller djungelaktiga saker. Men jag gillar dem verkligen. Jag brukar inte heller bygga i den här ökenvärlden Oasis Spring så mycket. Men jag kan tänka mig att de passar även om man bygger i Oasis Spring och sätter ut dem där. Här har vi lite sån här grästova. Jättenice. Åh, vi har fått en sån här blomtoalett. Även med det här packet. Det är kul. Och sen en liten ormbunke. En sån här liten blomma. Alltså, vi har ju någon sån här liknande. Fast med typ bara vita blommor till originalpacket. Som jag brukar använda jättemycket. Så det är kul att vi har fått en sån. Även med lite färgglada blommor. Och den här var jättefin. Monstera. Åh, alltså så fin. Venushår. Alltså gud. Man kommer kunna bygga en så kul grej med alla de här sakerna. Alltså jag vill bara börja bygga ett hus på en gång. Men vi ska ju faktiskt gå igenom alla saker först. Den här gillar jag också. Vi har en liknande som jag tror kommer med originalpacket. Men det är ju fint att man har två som är liknande men ändå olika. Ja, en till. Ja, lite liknande där fast ändå större. Alltså jag älskar de här plantorna. Och jag vill bara gå och bygga ett hus på en gång. Men jag ska hålla ut. Alltså, den här. Gud. Bananträd. Alltså så häftigt. Jag skulle vilja ha ett bananträd på min gård. Synd bara att det inte växer i Sverige. Vad var det här? Brasiliaträd. Alltså gud, jag sätter typ så här alla träd i vägen. Jag borde ha typ sätta dem lite mer i utkanten så här. Så att de inte står i vägen. Ormbunksträd. Alltså gud. Vad häftigt. Jag gillar verkligen hur det ser ut. Det var väldigt fint. Murgrönpalm. Och alltså, jag älskar ju murgröna som ni kanske vet om ni kollar på mina speedbuilds tidigare. Och alltså en palm som är täckt i murgröna, det är typ min dröm. Här har vi även en fikus som är täckt i murgröna. Och alltså så fina träd. Och det verkar vara allt där. Jag vill bara gå igenom allting. Här har vi också. Det kommer liksom inte upp att det här ska finnas, men... Och jag gillar verkligen det här. Det här är ju verkligen olika mot de såna här frisyrer som vi har haft tidigare. Först har vi en sån här i trä. Den kan man använda till väldigt mycket byggnader. Även om man ska göra något mera lantligt hem. Det står ju liksom lantlig fris på den. Men det passar ju väldigt bra till både tropiskt och lite mer lantligt. Och sen har vi den här som passar bra till tempel eller liknande byggnader. Vi har ett nytt tak också. Vi kan bygga ett litet tak på marken. Alltså, jag känner att jag borde ha gjort en större byggnad. Vi sätter ner den så där. Nu sitter den tyvärr i skuggan, men ni kan ju se ändå. Då ska vi gå in på djungeläventyr och alltså jag gillar det här taket. Det är så fint. Det ser verkligen så här djungel ut. Men ja, det är inte så konstigt för det är ett djungeltema paket. Oh, alltså, vi har fått så mycket grejer, jag vet inte vad jag ska ta i vägen. Den här videon blir så lång för att vi har så mycket grejer, men... Oh, allting finns ju såklart i olika färger. Tänk, alltså, man kommer kunna bygga så mycket häftiga saker med de här delarna. Det ser verkligen ut som att det har, ja, är någonting gammalt som har gått sönder. Det där vet jag inte riktigt vad det är. Pelarfasad till stenmur. Så gud, kan ni tänka alla grejer? Jag tror, jag kommer inte sätta ut alla de här tavlorna eller vad det är, de här. Men ni ser att det finns väldigt olika mönster. Hängande ormbunke. Och ja, som jag sa tidigare, ni som har sett mina speedbuilds vet kanske att jag älskar såna här växter när det hänger på väggen och allt möjligt. Och alltså, den här var så fin. Helt galet, och här har vi ännu fler. De här finns också i olika färger. Ni kan se att det är lite... olika storlekar och sånt där på dem.
Så man kan bygga värsta häftiga vägggrejen med dem. Lite fler sådana här stenbitar. Så. Och sen har vi ännu fler sådana här hängande växter. Alltså gud, jag älskar dem. Den fanns inte i fler färger. Inte den här heller. Men gud, alltså. Och en liten markis. Åh, alltså så söt. Den mer lite i längre form. Och sen har vi en sån här balkong. Och den finns också i så här blå färg. Jättefint. Och där var allt där. Vi har fönster också. Alltså, gud. Jag vet inte hur jag ska få plats med allting. Jag skulle verkligen ha valt en större gård. Så först har vi det här. Lite så här stenfönster. Jag tror inte att det är något fönster emellan. Utan det ser ut att bara vara ett hål. Sen har vi den här. Och de här kan man ju... Ja, det behöver man inte ha bara till djungel eller tropiskt. Utan det kan ju funka till fler olika byggnader. Jag vet inte var jag ska sätta alla fönster. Jag kanske behöver göra en till vägg någonstans. Och alltså den här gillar jag verkligen. Den här kan jag tänka mig även att använda på typ slott. Alltså sådana byggnader. Känns det som att den skulle passa in. Åh, det ser ut som en dörr på ena sidan. Men det är mer som ett fönster. Eller typ så här. Jag tror att det heter fransk balkong eller någonting när det är sådär. Sen har vi det här fönstret. Lantlig fönsterlucka. Allting finns i olika färger. Och det är också som en sån här liten balkongaktig sak. En till sån där fast på höger. Och luckfritt fönster. Alltså, ja, det är ju, det var väldigt så här enkelt. Inget fönster i utan bara liksom en lucka typ. Sen har vi även det där stenfönstret som är större. Och ett sånt här. Det här såg verkligen ut som att man har i templet. Inga större fönster utan bara små. Vi har lite dörrar. Åh, alltså den här dörren var så fin. Jag gillar den verkligen. Jag kan tänka mig att använda den till olika byggnader. Och den här kan jag också tänka mig att ha i olika. Även typ i slott och sånt där. För det var väldigt fint mönster där uppe. De ser väldigt lyxiga ut. Valvbåge. Det är kul att vi får nya valv också. Åh, det här valvet gillar jag. Det är verkligen annorlunda mot det vi har. Lite så här rundat gjort i sten. Och sen har vi även större. Ett stort sånt här stenvalv. Och alltså det här perfekta tempelingången. Verkligen. Och inga jättestora dörrar. Jag tror faktiskt att vi har kollat på allting nu. Och det här verkar vara allt som finns i byggläget. Men alltså gud, jag trodde aldrig att det skulle vara så här mycket saker. Det känns nästan som att det är typ ett expansion pack. Det är så mycket saker. Men vi ska gå över och kolla på möblerna. Jag hoppas att jag får plats med allting. Och först ut så har vi nya sängar. Alltså den här sängen, jag gillar den. Jag älskar när det kommer nya sängar. För jag har inte riktigt någon favoritsäng. Riktigt, men den här sängen gillar jag verkligen. Den finns även i en mindre variant. Kissbusken har vi redan satt ut. En liten pall. Jag vet inte om vi har någon pall tidigare i spelet faktiskt. Men nu har vi i alla fall det. Vi har säkert någon innan också. Jag kan också tänka mig att använda den här typ som ett litet bord. Att man ställer den så här bredvid sängen. Tyckte jag såg ganska fint ut. Vi har en liten träfåtölj och den här gillar jag verkligen. Det skulle jag lätt kunna ha som en utemöbel i vilket hus som helst. En stol. Den var faktiskt också väldigt nice. En till stol. Som ser ut så. Och sen har vi en sån här barstol. Den ser så här väldigt rejäl ut på något sätt. Och sen har vi en soffa. I samma modell typ som den här fåtöljen. Den kan jag också tänka mig att ha i, ja, på vilken liksom uteplats som helst, vilket hus som helst. En bänk. Alltså jag älskar verkligen när de sätter i kuddar i möblerna så här. Det ser så mysigt ut. Så har vi den här soffan. En lite mindre. En väldigt fin.
Åh, de skojar. Vi har fått nya bänkar och jag... Alltså jag gillar verkligen den här bänken. Köksbänkar är också en sån sak som jag tycker är svår när jag sätter ut i hus. För det känns som att jag alltid använder samma hela tiden. Men jag älskar verkligen den här bänken. Den var så fin och... Ja, jag är glad att jag har en ny bänk jag kan använda. Och ett skåp till det. Sen har vi ett bord. Det var väldigt fint faktiskt. Ser ut så. Ett runt bord. Vi fick ju ett runt bord i det senaste stuffpacket. Nu har vi ett till så här större runt bord, vilket är väldigt nice. För jag gillar verkligen de där lite större runda borden. Sen har vi en nattbänk. Badrumsförvarning. Faktiskt väldigt fin. Hallbord. Den var också väldigt söt. Den ser lite sliten ut. Men vad gör det? Här har vi till sånt här hallbord. Det ser lite mer fint ut. Inte lika slitet. Där kan jag också tänka mig att använda lite i vilka byggnader som helst. Avlastningsbord. Det känns som att den här videon blir så lång för att det är så sjukt mycket möbler. Här har vi också typ ett sängbord. Ett soffbord. Jag gillar att vi får mer såna här stora soffbord och jag gillar verkligen det här. Jag skulle vilja att det var typ lite mer enfärgat om jag skulle använda det i vilka hus som helst. Men det passar verkligen till det där temat att det är lite olika färger. Här har vi en vägghylla. Nu sätter jag den bara mitt ute ingenstans för vi har inte så mycket väggplats. Även en hylla med lite dekoration på. Och jag gillar när det kommer hyllor som redan har färdig dekoration på sig. Här också. Det ser passande ut att ha typ i köket. Någon liten sån här bargrej. Väldigt nice. Kan tänka mig ha den i kök. Här verkar vara en till sån här bar liknande sak. Vi har inte så många sådana så det är väldigt kul att vi får fler. Gud, jag har snart slut med plats. Ett bord. Jag gillar att det är lite så här slitet i lite olika färger. Det ser ut som att någon har målat det för länge sedan och att färgen liksom börjar försvinna bort. Ruinpedestal. Sen har vi ett handfat och jag gillar verkligen det här handfatet. Det ser väldigt lyxigt ut på något sätt med den här skålgrejen. Och ett till handfat som är ja, lite mer som ett vanligt handfat. Det ser ut som att det en gång har varit väldigt fint men som att det blir lite slitet eftersom att det verkar vara lite märken och grejer på det. Sen har vi en dusch. Alltså gud, den här duschen. Jag har en stark känsla av att det här kommer bli en av mina favoritduschar. Jag gillar den verkligen. Så fin. Badkar. Samma stil som det där handfatet. Arkeologibänk. Och man kommer kunna ha en ny färdighet. Arkeologifärdighet. Åh, så kul. Jag vill bara spela med det här packet nu. Och bygga. En bar. Vad är det här? Hantverkarbord. Sen har vi ett matstånd. Kan sätta det här. Typ mitt i träden. Såna alger har vi ju redan satt ut. De här växterna har vi satt ut. Här har vi en blomma i en kruka. Som såklart ser väldigt tropisk ut. Vad är det här? Väggruin. Åh. Jag gillar när man får såna här väggdetaljer också så att det blir trasigt i väggen. Och här är en till sådan. Nu ser ni dem inte jättebra för att jag har satt så mycket grejer runt omkring. Men ni ser att det blir lite sprickor och så i väggarna. Och en spegel, alltså gud. Vilken fin spegel. Oj, nu tappar jag bort mig. De har vi satt ut en sån här liten ruindel. Och... Så häftigt att man har en sån här trasig kruka. Man kan göra världens häftigaste tempel med alla de här byggdelarna. Men det är väl det som är meningen. Baslägerskylten. Jag vet inte riktigt vad det är men jag antar att det är någonting man kan använda. Och här är ett sånt här skelett.
så häftig. Flerkrukor, de här såg lite mer moderna ut, i alla fall i den här svarta färgen som kom först. En staty av en tant. Stor trasig ruinpelare. Alltså gud. Vi får så mycket häftiga saker. En till pelare. En jättestor pelare. Även de här har ni i olika färger. Alltså den där tomten blir så full med saker. En liten, liten, liten blomma. En matta. Det är nice att de har lite mer vanliga färger också. Men sen har de väldigt färgglada. Passar verkligen i djungeltemat. En till stor matta. Ja. Den passar också verkligen det här djungeltemat. Åh. Den här gillar jag verkligen. Kan man sätta ut. Och sen har vi den här eldstaden. Jag såg den i själva trailern till den här videon. Och ja, alltså den är så annorlunda. Men jag gillar den verkligen. Den passar perfekt om man bygger typ ett tropiskt hem eller djungelhem. Och ja, de här har vi satt ut. Sådana här delar redan. Här har vi någon liten väggdetalj. Jag sätter den mitt i luften nu bara. Här är någon mer. Åh, den var häftig. Jag vet inte om man hänger den på väggen bara. Någonstans förmodligen. Inramad grej. Sen har vi en skattkista. Det ser typ inte ens ut som en skattkista. Men jag tror att det är det som är meningen. Att den ska vara lite gömd. Okej, så här har vi någon grej man kan sätta upp utomhus. Så kan man ha ett bord eller någonting där under. Här tror jag är en till skattkista. Den ser lite mer ut som en skattkista. Men den ser ändå lite så här döljd ut. En liten lampa. Sen har vi en bordlampa. Jag gillar verkligen den. Sen har vi en taklampa. Gud, alltså taket är så högt. Väldigt passande till djungeltemat. Och sen har vi utsirad metallampett. Den var faktiskt väldigt häftig. Man ska hänga den på väggen också. Men jag sätter den där nere så länge. Och sen klassiskt modernt kylskåp. Alltså, ja, det här kan man verkligen använda till vilken byggnad som helst. Det ser väldigt modernt ut och jag gillar ändå att det är väldigt annorlunda mot alla andra kylskåp vi har. Vi har även en ny spis i lite samma tema. Väldigt många olika färger. Och sen har vi en grilltunna. Alltså gud. Jag gillar den här grilltunnan på något sätt. Den passar typ på så här sätta lite, ja, lite växter runt om och så har man den där grilltunnan som sticker upp någonstans. En liten byrå i flera färger. Och sen har vi en kuratorskåp. Så jag antar att man kan sätta in skatter och grejer som man hittar i det här skåpet. Det ser också väldigt modernt ut faktiskt. Så det är ändå kul att de kastar in några lite mer modern liknande saker. Men alltså gud, här är då alla prylar, alla byggföremål och allting som vi har fått med det här packet och det är så mycket. Brukar vi verkligen få så här mycket till gamepack? Jag vet inte, men jag är så glad ändå att vi har fått allt det här. Alltså. Och jag älskar verkligen de här möblerna och stilen. Och, alltså, jag vill bara börja bygga på en gång när jag ser allt det här. Men skriv jättegärna era kommentarer om vad ni tycker om alla möbler och byggföremål nedan. Så ses vi snart igen. Hej då!